Idag här igen. Äh, I dag har jag äh, förmånen att få intervjua Tobbe Larsson. Äh, en av, äh, ja, man kan säga, den främsta, äh, största Sverigevännerna, tycker jag i alla fall, äh, i Sverige. tack ja, tackar. Äh, han äh, han äh, har ju ett, äh, en erfarenhet som är gigantisk vad gäller att kämpa för, för Sverige och, och, och så. Eh, flera decennier. Eh, och, och, eh, jag tänkte att vi idag skulle prata lite grann om, om, om hur Tobbe tänker utifrån strategier och analyser och så. Och hur eh, han och eh, många nära honom eh, kanske resonerar om, om både fördelar och nackdelar, och vad som är problem och icke problem och vad är folket och lite av mm. eh, och eh, Låter det bra Tobbe, tycker du? För jag har skrivit ner några frågor så jag tänkte faktiskt försöka följa då ett, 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 ett manus, Eller inte manus, men, men, så jag inte missar någon fråga. Det mm. så jag menar. Jag tycker det låter jättebra. Och jag vill också börja med att säga att jag tycker det var fantastiskt där med dina raketer du skickade upp där. Morgan och <laughs> ja, statsministern. Ja, det känns, jag tycker det känns rätt skönt att ha dem eh, eh, på det sätt jag gjorde. Efteråt känns det rätt bra faktiskt. Mm. Men, men de finns kvar i kansliet tror jag att säga, i, fortfarande, men, men vi ska nog ordna det också. Så. Mm. Uh, men okej, okay, då börjar jag. Jag, jag. jag skjuter igång den första frågan, då, Tobbe. Är det, är det okej? Okay? Mm. Uh, många tycker att vi ska vara öppna uh, i vårt uh, politiska uh, engagemang. Uh, men du har en lite uh, annan åsikt tror jag. Kan du berätta lite om det? Ja, I en demokrati så tror jag då, då, då kan man ju vara öppen och då behöver man inte riskera att bli slagen och misshandlad och uthängd och sånt. Men i en diktatur eller en demokratur då, då, då ser inte verkligheten ut så. Då måste man tyvärr vara lite underjordisk, lite hemlig. Och, och vi lever faktiskt inte i en fungerande demokrati idag utan Sverige är mycket mer lik en diktatur. Och därför måste vi anpassa oss till verkligheten och det är att bli lite hemlig för att framförallt om vi vill ha med oss de duktiga människorna, framgångsrika människorna, de som kanske har väldigt mycket att förlora. Drivna, företagare. Karl Hedin är ju ett jättebra exempel hur de direkt gav sig på honom när E4F fick med honom på Bok och mediamässan. Så att det här med att inte vara hemlig och sånt, det tycker jag är lite, det är lite omoget av ledande nationella att hävda att det inte skapar trovärdighet. Uh, tvärtom, det skapar trovärdighet när en organisation visar att de tänker på säkerhet. Det är snarare sagt lite misstänksamt när ledande uh, intellektuella uh, menar på att vi inte ska ha någon säkerhet. Det är ju som att säga, kom med oss, men uh, chansen att du blir misshandlad eller uthängd, den är väldigt stor. Jag menar, titta på vilket stort företag som helst, ta Skanska eller NCC eller vad det än är. De har ju ett säkerhetstänk så man kan gå till jobbet och komma hem utan att behöva skada sig. Så borde ju vi också ha i rörelsen, så att folk kan känna sig trygga. Men man kan väl säga då att för att få med sig de här smart guys, de som är strateger, duktiga och på alla sätt och vis i ledande positioner i den här rörelsen, så kan man säga att beviset på att vi lever i en icke-demokrati, det är ju just det, det är rädslan, rädslan för att, att, att inte vara anses vara politiskt korrekt i, sin, i deras omgivning. Och det är ganska hemskt egentligen att, att kunna konstatera, tvingas konstatera att det faktiskt förhåller sig så i väldigt hög grad, tycker jag i alla fall. Jag tycker verkligen du tog upp någonting väldigt bra där. Rädslan, vad är det för rädsla och varför finns rädsla? Ja, bland annat rädslan för att bli uthängd. Rädslan för att bli, bli skadad och misshandlad. Precis på samma sätt som du ska kunna gå till ditt jobb som jag sa, utan att vara rädd för att du inte kommer hem till din familj igen, ska du kunna engagera dig för Sverige och för vår demokrati och vår yttrandefrihet utan att behöva vara orolig för att bli ihjälslagen. Så att det här är, du, du prickar ju verkligen mitt i prick. Rädslan är den, vi ska, vi ska så här, sänka människors rädsla så att de vågar ta steget in och börja hjälpa till. Mm. Det är en process som heter duga, men den måste mm. till. för att Jag tror själv att rädslan det är det största hotet. och Det handlar inte bara om att bli nedslagen. Att, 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 att de snackar bakom ryggen på en på fikarummet. Du kanske blir uppkallad till chefen. Dagismammorna i den övriga dagisgruppen kanske tittar snett på dig också. Och det sprids massa skitsnack bakom ryggen för att du inte kanske alltid är politiskt korrekt. Mm. Men du har, du har också talat om att vi måste återskapa alltså flockmentaliteten i rörelsen och, och liksom mm. hålla ihop flocken. Speciellt då när den angrips. Då. Men vad, vad, vad menar du med det? Kan du förklara lite grann det? Det jag menar är att vi människor, vi är ett flockdjur. Och vi klarar oss ju absolut bäst om vi samarbetar i en flock. Om vi försvarar varandra och ställer upp för varandra. Och på något sätt så har ju vi vita rent historiskt sett varit ganska duktiga på att hålla ihop som flock. Vi har varit duktiga på att organisera oss. Det ser vi om inte annat på många stora företag som vi har lyckats organisera och som även har spridit sig internationellt. Vi är duktiga på att organisera oss och inordna oss i en grupp och driva det tillsammans. Men om man tittar senare år tycker jag att individualismen på något sätt har förstört våran förmåga att hålla ihop som flock. Det räcker med att kommunisterna och allt vad de nu heter anklagar någon i flocken för att vara rasist. Då, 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 då slänger man bara ut den till, till motståndarna. Det ser vi ju om inte annat hur Sverigedemokraterna agerar. De försvarar aldrig några medlemmar överhuvudtaget när de blir angripna. Och jag tror att vi måste bli bättre på att hålla ihop. Det är så vi människor vill ju tillhöra en grupp, en flock som de känner som försvarare när man råkar illa ut. Man vill ju tillhöra en flock för att det ger, en, ger ett mervärde. Så jag tror att vi måste bli bättre och bättre på att äh, göra vår flock stark. Jag menar, mycket av den flockmentalitet som har funnits hos vårt folk. det svenska folket den har ju de slagit sönder. Nu ska vi börja återbygga den igen. Och vi kan ju börja med den här så kallade rörelsen, att vi håller ihop. Att vi inte bråkar äh, utåt, utan att vi sköter våra konflikter internt, att vi försvarar varandra när en annan råkar illa, inte som det sker idag, att vi struntar i det. Så att hålla ihop flocken tror jag är helt nödvändigt för att vi ska kunna ta tillbaka makten och få dem i, ja, i demokraternas händer helt enkelt. Du, du, du pratar ju vidare om att, att vi måste alltså, dra till oss de bästa eh, i rörelsen, till rörelsen ska jag säga då. och, och eh, kan du utveckla det lite vad tänker du där? Ja, vi behöver ha drivna eh, människor, organisatörer, entreprenörer, doers kallar du vad du vill. Jag menar på att eh, det kanske är 3% procent av befolkningen som är görare, de som driver framåt. Resten är följare. Så 97 procent av befolkningen, de följer. Och det är inget fel i det. Vi är olika. Människor är olika. Och vissa är såna här som skapar och, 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 och bygger saker. Men vi måste få med oss de människorna för att idag finns det en enorm potential vad gäller missnöjet med hur Sverige sköts. Och ska vi kunna tillgodogöra oss den potentialen, då måste vi få med oss de bästa byggarna. De som kan tillgodose den här potentialen, som kan organisera mm. upp och leda folk. För vi de, ser som, alldeles... de, de, de som idag, många av dem är för rädda för att uh, våga ta det steget. Exakt. Vi saknar ledare, vi saknar organisatörer, vi saknar entreprenörer och så vidare. Och, och, så det är jätteviktigt att få med de här människorna för att det är de som verkligen kan tillgodose den här potentialen som finns. Mm, mm. Du nämner ofta också att, att, att rörelsen måste byta, byta strategi. Eh, kan du förklara dig, vad du menar med det och kanske ge något konkret exempel också? Ja, eh, strategin som vi har använt eh, de sista åren, jag vet inte om det är 50, 60, 70 år tillbaka i tiden, den har ju uppenbarligen visat sig vara väldigt dålig för vi har inte lyckats bygga upp någon egentlig motståndsrörelse mot globalisternas politik i västvärlden. Och det vi måste göra det är att byta strategi. Jag kan ta ett exempel. Länge har vi haft en strategi som bygger på att vi ska försvara oss mot angrepp. Det vill säga när någon anklagar oss för att vara rasister eller att vi är intoleranta eller vi är för skapandet av ett ofritt samhälle eller vad det nu är, så ska vi försvara oss. Jag menar att vi kanske ska lägga om strategin här och istället gå till anfall. Varför ska vi inte istället anklaga dem för att vara intoleranta, rasister, de vill, de vill ta bort mångfalden i världen? Då byter man strategi. Jag tror en sån strategi är mer framgångsrik än den vi har idag. Och det gäller många, många andra saker som vi faktiskt måste ändra om vi ska lyckas um, vända på den här skutan, vilket jag är övertygad om att vi kan göra. Men då är rätt strategi helt nödvändigt. Vi har alldeles för mycket av ett förlorarbeteende i den här rörelsen och vi måste få ett vinnarbeteende. Och i det här vinnarbeteendet så ingår det att vi har en bra strategi för hur vi ska bemöta vår motståndare. Och vår motståndare, det är ju globalisterna. Mm. Men, men det, det ser man väl också om man bara blickar tillbaka då i några decennier, va? Att, att, att då kan man ju, man måste alltid vara beredd att inte kanske gräva ner sig, men att ompröva och, och eh, ompröva och diskutera sin, sin, sin gällande strategi. Och, eh, det känns ju som att det är mer och mer censur, det är mer och mer stigmatisering eh, och, och, och det skapar mer och mer rädsla. Det är ett resultat av den politik vi haft de sista decennierna, kan jag tycka i alla fall. så att, eh, Jag tror att det är helt rätt som du säger, va? Att, att det här är väldigt avgörande på att, att hitta rätt strategi utifrån den situation som vi kanske befinner oss i nu, som vi inte hade för att säga, 40 år sedan. Ja, men en annan sak exempelvis är ju det här med plattformar. Vi ser ju idag att eh, vi har ju byggt en form av motståndsrörelse, men den motståndsrörelsen bygger i mångt och mycket på att vi använder deras plattformar. Eh, ett jättebra exempel är ju att vi använder Youtube och Facebook och liknande. Och det, visst, det är väl bra, men en strategi skulle ju kunna vara att vi helt enkelt börjar bygga i den utsträckning det går, våra egna plattformar. Därför att egna plattformar är ju mycket mindre sårbara och framförallt så äh, finns det ju möjlighet att tjäna pengar där som kan gå in i rörelsen igen och göra att vi kan få in ännu mera än människor i rörelsen. Ja, det är klokt. Jag delar din uppfattning helt och hållet där. Och det, ska, det, där det där diskussionsämnet kan man nästan göra ett program om, kan man säga. Men mm. du, du anser att vi, att vi i står utsträckning och omfattning ska organiseras som företagen. Hur menar du där? Hur tänker du där? Ja, företag de drivs ju därför att det kommer in pengar och ju mer pengar det kommer in ju mer människor kan man anställa i företaget och så vidare. Och jag ser i alla de här missnöjda svenskarna och även en del invandrare som finns där ute. De kan man ju se som en stor potential i form av kunder och vi skulle kunna bygga massor av företag som tillgodoser de här olika behoven och samtidigt gör nytta för Sverige. Ett konkret exempel skulle kunna vara en arbetsförmedling där alla människor kan, kan söka jobb oavsett åsikt. Att det inte ska behöva vara en nackdel om du har varit med i politiskt engagerad på, på, på vår kant, så att säga. Eh, det är en sak, men en annan sak vi kan lära av företagen det är det här med att vi skyddar oss mot infiltrationsförsök. För vi har ju sett gång på gång att olika Sverigevänliga rörelser har blivit infiltrerade av vänstern och sen helt bytt kurs. Och det finns jättemånga exempel på det. Men sen också det här med att skydda företagshemligheter. Ett företag är medveten om att man måste skydda sina företagshemligheter för annars kan man slås ut. Men i den här rörelsen så, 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 så gör man inte det i den utsträckning man borde, nej, tyvärr. Nej. Ja, det här kan man ju koppla ihop nästan till, till nästa fråga som jag har. Det är att du talar mycket om att vi måste välja människor i ledande positioner som väljer värderingar framför ärgirighet. Kan du lite grann utveckla vad du menar där? Ja, jag menar, vi människor vi, vi, vi har ju naturligtvis våra behov. Vi har ett behov av att tillhöra en flock. Men sen har vi också en, ett behov av att eh, vara viktiga i flocken. Det vill säga, vi har ett ego. Vi behöver känna att vi får erkännande, makt. Ja, ärgirighet helt enkelt. Egot. Men sen har vi ju, mot det så står ju oftast våra värderingar. Saker vi tycker och tänker. Men också sådana saker som moral. Vi har ju en syn på vad som är rätt och fel och ibland så hamnar ju moralen och etiken och värderingarna i kollisionskurs med, ja, med vårt ego. Och då måste vi, framförallt som ledare, välja rätt. Vi måste välja att eh, välja våra värderingar framför vår ärgirighet. Och vi ser ju idag att väldigt många människor, inte bara våra politiker utan även i, i, i rörelsen, de har svårt att göra det här valet korrekt. Ett jättebra exempel var ju Sverigedemokraterna när de uteslöt kassestrand. Vad jag förstod så var det många som inte ville göra det, men de gjorde det i alla fall därför de de det helt enkelt eh, pengarna framför sina egentliga åsikter. Och en bra politiker måste klara av att stå fast och hålla vid sina åsikter och inte låta så att säga, eh, ja, sin ärgirighet gå före, exempelvis makt mm. eller pengar. Mm. Nej, precis. Va? och eh... Annars man kan, kan man, säga man ju alltid här... köpa någon. Det går ju alltid att köpa en person. Ja, ja det är sant. Det är sant. Uh, en viktig, viktig tanke där att, att inte glömma bort. Uh, om vi går vidare här, så du, du menar ju också att, att uh, det är en strid egentligen mellan eliter och inte uh, mellan folk. Uh, du säger till och med att det är en myt att man kan väcka folk till, till, uh, uh, till aktiv handling. Och, uh, hur, vad menar du med det? Kan du utveckla det? Alltså man har ju fått lärt sig i skolan att eh, ska man förändra samhället då ska man starta någon förening eller parti eller liknande och, och så väcker man fler och fler och till slut kommer man i, till någon kritisk massa där folk på något sätt vaknar upp och så gör en revolution eller ja, man får en förändring helt enkelt. Jag tror att det där bara är en myt. Jag tror att vanligt folk, de, de har aldrig vaknat upp, de kommer aldrig vakna upp, utan jag tror att det är en myt. Jag tror nämligen att det är så de flesta vanliga människor, de de väljer att inte göra någonting för att antingen så är de rädda eller så är det så att de är för bekväma. Eller så kan det till och med vara så att de helt enkelt väljer att inte göra någonting för att de, de vill vara goda. Så att, och sen finns det en hel del människor också som väljer att följa sina ledare helt naturligt. De skulle kunna göra det oavsett om ledarna går över ett stup så att Det är egentligen en ganska liten andel av äh, äh, människor i en grupp som väljer att gå sin egen väg. Det ska man ha klart för sig. Och det innebär att äh, många gånger så kampen som är, är egentligen inte mellan folk utan mellan eliterna bland dessa folk. Så att det är en grupp människor, oftast en liten del, som startar upp någonting och så får de folk att följa med. Det är bara att titta på hur modeindustrin fungerar. Det är inte så att alla de här olika kläderna som vi har på oss, att det är spontana saker som folk har kommit på själva utan det är modeindustrin som spelar på det flockbeteende som finns hos oss. Det är någon känd person som sätter på sig några konstiga kläder, någon kollektion någon har kommit fram, oftast väldigt konstiga grejer. Och sen plötsligt tittar alla ungdomar då som har den här personen som någon form av förebild och plötsligt går de med det här själv och efter ett tag så vill alla se ut sådär där. Och så byter man det där med lite jämna mellanrum. Och det är den här flockmentaliteten. Vi vill vara godkända, vi vill känna oss värdefulla i flocken. Och, och den här myten om att vi kan dela flygblad eller, eller, eller på annat sätt informera folket. Det är viktigt att informera folk, det håller jag verkligen med om. Men det är inte det viktigaste. Det viktigaste är att nå den, de här procenten av människor som faktiskt är ansvariga för den förändring vi ser av samhället. För det är oftast en liten klick som ligger bakom förändringen av samhället. Resten, de ja, följer ju bara med. De är med, följer med, precis ja. Mm. ja. Du säger också här att, att, vidare att, vet jag, att, att tron på att vi kan lyckas det är viktigare än allt och därför att det är destruktivt att fastna i analysfasen. Hur tänkte du där? Hur menar du där? Kan jag jag tänker så att uh, det finns olika komponenter som är viktiga eller parametrar som är viktiga för att lyckas med saker och ting. Och det ser vi hos vinnare vad det är för egenskaper. Men en av de här egenskaperna som är helt avgörande är att man tror på att man kan lyckas. Det finns ju ingen framstående vetenskapsman eller framstående idrottsman eller framstående person inom något område i samhället som har lyckats av en slump. Utan Nej. det gör man för att man tror att man kan lyckas. Och tron kan verkligen försätta berg. Det är många otroligt stora personligheter som finns idag längst fram i samhället som eh, när de var väldigt unga hade en tro och många runt omkring dem tyckte att hur kan du, du ska inte gå och tro för mycket om dig själv. Men de kom väldigt långt på grund av tron. Ja. Och jag måste säga att kan vi tro på att vi lyckas kan lyckas med den här kampen mot globalisterna, eh, då kommer det öka chanserna att lyckas rejält. Och jag är trött på att se att det finns nationalister eller Sverigevänner eller kalla det vad du vill som går omkring och, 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 och är defatister och, och säger jag kämpar fast jag tror inte på att vi ska lyckas. Nej. Varför ska de följa er när ni inte själva tror på det? Nej. Det finns flera Nej. exempel på ledande Sverigevänner som säger jag tror inte på det här, men jag kämpar på grund av pliktkänsla. Då tycker jag att ni kan sluta gör, göra någonting, för att det man gör det är att man. Ähm, varför ska man följa människor som inte tror på det de gör? Jag skulle aldrig göra det. Nej. Varför ska andra göra det? Utan Nej. vi behöver ledare som tror på det de förespråkar, som tror på en förändring. Och vi har alla möjligheter i världen att genomföra en förändring. Jag är helt säker på det. Och Det är väl så också att det skapar ju förtroende också. hos de som så att säga, eh, jag ska säga. de som är följare. Men har man, en ledare, som tror, om man har en ledare som inte ens tror på det han själv håller på med då, då är det ju dömt att misslyckas, skulle jag ju tycka. Då. Eh, utan, utan vidare spisning. Jag tycker det ser ut lite som i övriga samhället. Vi har idag ja. ledare som inte tror på det här själva. Tycker du inte det själv? Att, och, och oh, de står där och pratar och det är bara tomord oh. när Löfven oh, pratar. Han pratar om hur vi ska vara här med, med den här coronan och så vidare. Så åker oh. de på semestrar hit och dit. Oh. Jag menar, på något sätt lyser det igenom att de gör bara det här för pengarnas skull. De har ingen sann idealism eller tro på det här, eller? Ja, alltså jag tror de gör det för pengarna och för att inte avvika på ett skenspår utifrån PK-korridoren. tror makt, att De drivs väldigt hårt av... Om man plötsligt skulle få ut en forskare som sa så här att munskydd är helt värdelöst, det är liksom, då är hans karriär borta. Han kan ju aldrig kunna klättra vidare om man nu vill det inom sitt mm. gebit. Och, och han kommer att bli förföljd på grund av att han avviker från PK-korridoren. Som, mm. som den yttersta eliten har bestämt att det här är agendan. Det här är, våran, det här är en politiskt korrekta uppfattning Och det, det känner folk av, de som ligger i de här positionerna, vad som är olämpligt att säga utifrån det här perspektivet. Och det handlar om pengar, som du säger. Jag tror också det handlar om att inte förlora makten och förlora möjligheterna att klättra vidare i sin egen organisation, vad man nu gör för någonting, eller yrke. Mm. Jag tänker på Donald Trump. Uh, han på något sätt uh, trodde redan från början på någonting som väldigt få människor trodde på. Men hans tro smittade till slut av sig på alla människor runt omkring honom. Jag trodde inte på honom för fem öre, men uh, med tiden så det där smittade av sig. Han talade om vad han ville från början, att han skulle nå dit. Och på något sätt så, jag saknar det där hos uh, uh, både hos uh, vårt, uh, dagens samhällsledare ledare, men även uh, den Sverigevänliga rörelsens uh, ledare. Jag saknar det. Jag skulle han, vilja lyckas det också, mer. han lyckas ju också ganska bra successivt i alla fall förklara vad han menar på ett tydligt sätt och mm. inte bara säga så här nu ska jag bygga en mur till Mexiko punkt slut. Han, han, liksom, han förklarar varför och det gör man inte på en kafferast kanske heller men successivt. Jag tyckte också att han var en, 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 en märk, märklig dåre från början men jag ändrade helt eller successivt ska jag säga uppfattning om honom då. Men han lyckas och, och, på något sätt ta sina visioner och, och, och beskriva dem på ett enkelt sätt så att flertalet människor förstår dem. Och Det tycker jag är helt fantastiskt. Mm. Uh, Okej, okay. jag, jag går vidare här i alla fall. Uh, uh, du nämner också att, uh, att uh, vi, vi är som vissa sjuka uh, som har fastnat i, i sin uh, sjukdomsdiagnos. Uh, uh, hur, hur menar mm. du där? då? Att det jag menar är att uh, människor när de blir sjuka och få allvarligare sjukdomar, de kan resonera på två olika sätt. Och Jag brukar säga att man kan resonera som en vinnare eller så kan man resonera som en förlorare. En förlorare, när han blir sjuk, han, då tar livet slut. Han blir ett offer. Det enda han tjatar och gnäller om det är sin sjukdom. Han fokuserar inte på att bli frisk. Han ser framförallt det som begränsar honom och inte det han fortfarande kan göra. Medan en vinnare, de på något sätt de fortsätter att leva. De inser att det innebär vissa begränsningar men de försöker också samtidigt att fortsätta leva genom att se vad de fortfarande kan göra. Och De försöker fokusera på att bli friska och, och försöker se att det finns en framtid när man är frisk längre fram. Och, och lite av det här går att överföra, det resonemanget går att överföra på Sverige därför att Sverige är idag ett mycket sjukt samhälle på många olika plan. Och när människor tittar på Sverige så kan vi antingen resonera som en förlorare eller som en vinnare. Antingen resonerar vi som att vi fokuserar på alla de problem Sverige har och hur dåligt allting är och hur dåligt det kommer att vara och blir ett offer som bara pratar om Sveriges problem istället för att göra någonting åt saken. Eller så resonerar vi som en vinnare som konstaterar okej, okay, Sverige är sjukt men vad är det som är bra i Sverige? Vad kan vi göra för att göra Sverige frisk igen? Och så vidare och så vidare. Så att det här sättet att se på sin sjukdom går också att överföras till hur vi ser på Sverige som är ett sjukt samhälle. Och Jag tycker att det där är en bra Ja, men en bra liknelse som jag gillar och som på något sätt fungerar ja, på ett väldigt bra sätt. Mm. Jag, jag håller med fullständigt. Jag, jag behöver inte lägga till något mer. Jag tyckte det var som jag skulle ha sagt det själv. Men gå vidare. Du pratar också om att vi, att vi ständigt måste ta bort förlorare från rörelsen då de egentligen förstör våra möjligheter. Och vilka är de? Och vad är det för, för, för egenskaper vi talar om egentligen? För det första så är det ju lite känsligt att prata om att ta bort människor ifrån eh, rörelsen, rörelsen då, det, det vill säga den rörelse som, som, som eh, ska jobba för att Sverige blir ett bättre samhälle. Men man måste göra det, precis som i ett vanligt eh, företag så tar man bort vissa, därför vissa kan man inte med. Människor som sen inte tänker på säkerheten, människor som bara skapar konflikter, människor som håller på och, och, och Uh, inte kan uh, jobba med de uppgifter de faktiskt har tagit på sig och så vidare och så vidare. Och uh, jag tror att ibland måste man ta bort vissa för annars går det inte att bygga upp någonting. Och vi har sett under många år att uh, det finns uh, människor som har förstört mer än de har bidragit. Och uh, så att, uh, som organisatör, som jag är en organisatör, så samtidigt som jag vill ha in bra människor så vill jag också ha bort vissa människor och jag tycker att det är, är, är viktigt att faktiskt tänka på det också. Annars går det inte att bygga någonting bra. Ibland så är man rädd som chef för att ta bort vissa, för man vill inte ha konflikter och man känner att det är obehagligt. Men det måste man våga göra för att få ett riktigt, riktigt bra och vinnande lag. Det, var, det är det som är min poäng. Sen kan ju de alltid göra någonting på egen hand självklart, men för att när man ska bygga upp en större organisation så, så måste man faktiskt ta hänsyn till det. Det är en viktig parameter. Mm. Tobbe, du har ju sagt att det är viktigt att vara positiv. Det kan man tycka är en självklarhet, men kan du utveckla det lite grann? Mm. Det är viktigt att vara positiv. Vad menar du? Nej, men alltså Positiva människor de laddar batteriet på en på något sätt. Och Det märker man ju själv. Om man bestämmer sig en dag för att nu ska jag vara positiv, då är det klart att det påverkar allt som händer under den dagen som man har framför sig. Så att vi behöver mer positiva människor. Vi har alldeles för mycket butterjökar. Människor som är negativa, defatistiska. och bara pratar om allt som är dåligt och omöjligt. Vi behöver positiva människor och jag vill verkligen trycka mm. på det här. Det definierar oss på något sätt som människor. Och sen är det ju så att jag menar, varje dag är inte rolig. Men vi måste försöka alltid bestämma oss för att vi har en positiv framtid. Det handlar mycket om attityd. Jag har läst en bok om attityd. Och ett lag blir aldrig optimalt bra om man inte i laget har en bra attityd hos de som är med. Det räcker inte med talang, det räcker inte med att jobba hårt, utan den tredje komponenten som är helt avgörande för att få ett vinnande lag det är att människor i gruppen har en bra attityd. Så att, där är positiv inställning ja, väldigt viktig. Det, det, jag håller med. Alltså, det, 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 det finns många dysterjökar och, och Att vara positiv, om inte annat, så, som är, det är viktigt. att, att man, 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 sprider positiv, man sprider energi uh, genom att vara positiv. Men det är klart, man ska inte vara positiv så att man är dum. Men det tror jag alla förstår också. Jag vill lägga in en, <laughs> en grej där. Ja, faktiskt, ja. Jag, jag såg ju på din film, när du höll ett tal, till våran statsminister. Ja, just det. Och där var det, någon, det var liksom massor av energi som bara strömmade ur dig. Och visst, du var en aningen lite aggressiv, men det var väldigt skönt för det fanns något positivt i det där. Och jag tror att människor saknar det där. Och du har ju lite av det i din framtoning. Det är det som jag tror att många gillar dig också, för att du har det här lite offensiva. Man får energi. Ja, ingen dyster Ja men Tack ska du ha. Det är kul att höra. Då, då. Det, var, mm. det är många som har sett den där och tycks ha en hel del som, som, får man väl säga, som, som också har skrivit mycket kommentarer. Och, och, och De är överlag bara nästan positiva va? och det är jättekul. Och det, Uh, det är lite så då att det känns det som att uh, det träffar rätt rätt om man säger så. Det var ju ändå bara fyra minuter. Alltså. så att, uh, Jag försökte sammanfatta lite kort. Va? Att man, man kan inte bara jävlas med folket hur länge som helst utan att få någonting tillbaka alltså, som inte är så kul kanske. Det är samma sak med den här när du skickar upp de här raketerna. Det var också något positivt i det budskapet. Mm. och Det är det vi människor behöver. för Det är ja. sånt vi vill se på. Ja, det, ja, precis. Det, det, det var också väldigt uppskattat. Och, och roligt också. Ja, ja roligt. Jo, det, jag själv tyckte det känns, känns väldigt skönt efter att man har gjort de där uppskjutningarna och de försvann ur vår värld. Eh, så att, eh, I min värld försvann de i alla fall, om man ser så. Eh, och, och, eh, men så är det. Men eh, om jag går vidare här då. Men tack, Tobbe, för din eh, feedback. Där. Du menar att eh, bland annat då, att avståndstagande och eh, guilt by association enbart, och svartmålning i begrepp som endast, endast syftar till, till, att, till att splittra oss i, i rörelsen. Då. Förklara, vad du menar du? Jag menar på att globalisterna, de har en strategi och en del av den strategin det är att splittra oss. Vänsterrörelsen på 60-talet i Sverige, den var väldigt stor men man påstår att anledningen till att de aldrig tog makten det var för att de splittrade upp sig för många smågrupper. Och Det är mycket möjligt att Säpo eller underrättelsetjänsten låg bakom det. Vad vet jag? Jag eh, låter det vara osagt egentligen. Men eh, jag är helt säker på att idag så vill man också splittra oss Sverigevänner, oss -vänner. Och Det gör man bland annat genom sådana här smarta eh, små tricks som exempelvis guilt by association eller avståndstagande. För vad är avståndstagande egentligen? Ja, det är ju faktiskt att när jag tar avstånd från någon så säger jag att dina åsikter, de är så hemska så att du får inte vara med här vid det här gemensamma bordet där alla som har yttrandefrihet får vara med. Vi tar ifrån dig dina mänskliga rättigheter att få uttrycka dina åsikter och jag anser att det ska inte finnas några som helst åsikter i världen som, som så att säga, berättigar att man blir fråntagen sin yttrandefrihet, Även, hur hemska de än är. Därför att vem ska sätta gränsen för vad, för vad som är tillräckligt hemskt. Idag har makthavarna bestämt sig för att corona, exempelvis ja, information, det är tydligen för hemskt att uttrycka. Eller mass, in, om invandringen och massinvandringen. Så att på något sätt, är det är bättre att tillåta alla och, ja, det är det ju då. Kan, kan mm. man inte argumentera för sin sak då, då, då kanske man själv ska se, se om sitt hus. Va? Men, mm. men att precis som du säger va, så är det yttrandefriheten, det är grundlagstadgad och den är också, den är inte av hörnpelarna i en demokrati för att det ska, för man ska kunna kalla ett land att, att ett land har en demokrati. Men har man inte yttrandefrihet fullt ut, va, då, då kan jag inte jag påstå att det, finns, att det är en demokrati. det är vi har ju vi har en diktatur alltså i princip mm. i Sverige. För, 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 och det blir bara värre och värre i Sverige. Vi har ju sett ett flertal till exempel den sista tiden, där man nu metodiskt undan för undan plockar ner då, eh, bit för bit olika alternativmedier. Jag mm. väljer att kalla dem för fria medier, då då. Eh, för de är inte... De är inte kopplade då ihop till någon sorts politisk korrekthet. Va? Men det är väldigt viktigt mm. att kunna säga vad man tycker. Sen om Kalle eller Lotta inte tycker om det, då får de framföra sin uppfattning. Och det är ju det som är själva grejen med, med, med yttrandefrihet. Alltså, mm. Det är ganska enkelt att definiera vad som menas med yttrandefrihet. Nej, men på något sätt tycker jag att avståndstagande, det hör inte hemma i en demokrati. Jag, menar, jag det är massor av åsikter inte jag gillar. Ja, ja, men jag tar, aldrig, jag tar inte avstånd från några åsikter. Nej. Utan jag, säger, jag gillar inte dina åsikter. Uh, uh, och uh, så är det bara. Och jag argumenterar i, i gärna emot dem. Men att ta avstånd från någon har i praktiken idag i Sverige inneburit att man blir fråntagen sina demokratiska rättigheter. Och det har alla. Alla har den rätten oavsett vad man har för åsikter. Och sen vissa saker är dessutom straffbara. Och då är det lagen som går in och straffar vissa uh, saker, know, både exactly. som folk gör och som folk säger. Det är samma sak med guilt by association. Jag menar, om du har några åsikter och jag har mina åsikter och vi kanske skiljer oss jättemycket åt i åsikter så ska vi självklart kunna umgås utan att jag ska behöva svärtas ner av dina eller tvärtom. Överhuvudtaget att ja. har prata om att svärtas ner tycker jag är Nej. vidrigt för sånt hör inte heller hemma i en demokrati. Utan guilt association och avståndstagande och liknande begrepp det syftar bara till att splittra och sådana saker ska inte vi ägna oss åt och vi ska kasta det i sjön. Det var lite som den här svartmålningskampanjen mot mig. Man höll på med lite guilt association och svartmålning. Jag menar, sådana exporeportage håller inte vi nationalister på med, utan vi är hedliga och vi är ärliga och vi låter folk komma till tals. Jag tycker mm. det där är jätteviktiga saker. Vi ska inte bli som våra motståndare. Vi ska skapa ett samhälle där människor känner trygghet i att uttrycka sina åsikter. De inte behöver vara rädda för det och framförallt där vi inte beter oss som våra motståndare. Man brukar säga också så här att jag, alltså, vid vissa tillfällen då att jag delar inte dina uppfattningar eller din uppfattning men jag är beredd att gå i döden för din rätt att uttrycka dem. Ja, det Voltaire, gäller inte i Sverige idag. Det gäller ja. inte. Utan, ja, jag, jag tycker det där är jättebra. Ja. Och jag, jag tror att det är ett uttryck från Voltaire. Ja, jag, tror Och jag, jag tycker det är att det, är det, är så, det säger så himla mycket. Ja. Att det, det, vi ska inte behöva hålla med varandra. Utan det är viktigt att vi träffar människor med alla olika typer av åsikter. Och jag älskar att sitta och prata med människor som har helt sjuka åsikter ibland. Mm. Just för att förstå hur, hur, men, hur olika människor kan tänka. Ja, ibland så blir man kan... omvänd själv. kan man ju ja. själv hamna Ja, där ibland. Att, ja, ibland så kan det vara så. Precis så. Ja. Och, och sen är det väl så här också att var och en, som du var inne på själv också, att, att man behöver ju inte hålla med en annan människa. Och, och Det kan till och med vara så att jag väljer att sluta umgås med en människa som jag tycker har... Jag, jag skulle all, någon från exempelvis, som du nämnde, Expo skulle aldrig falla mig in och umgås med en sån. Jag har vissa gränser mm. och jag kan tillåta väldigt mycket, va? men det, det är en, det är en anser jag, Och det, nej, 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 absolut inte. Men, men däremot, bara för att jag då inte vill umgås med den eller den så mm. behöver inte jag försöka ge mig på att övertyga resten av världen att de inte heller ska göra det. Utan mm. de måste ju få bilda sin egen uppfattning om, om, om eh, huruvida de vill lyssna eller, eller ja, umgås med, med den och den individen. Va? Att, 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 eh, eh, ja, men du har ju du beskrivit det väldigt bra tycker jag. Ja, men jag, jag vill och... lägga till en grej, där jag vill ta upp det här med mm. pedofiler exempelvis. Jag, jag avskyr pedofiler och det är, det är väl det värsta jag, jag kan tänka mig. Men eh, jag anser att de också ska ha rätt till yttrandefrihet. Mm. Alltså, dessutom ja, tror jag mm -hmm. att det bästa sättet Precis. att få människor att förstå hur sjuka de här människorna är. För Jag har ju märkt att globalisterna har ju en fallenhet för att skydda sådana här människor. Det har vi ju sett nu i många fall, både i USA och i Sverige. Men det bästa är ju att de får komma upp och argumentera öppet så man kan avslöja för alla människor hur sjuka åsikter och tankar de har. Jag gillar inte det här att man håller på och försöker att stämpla folk för att man har umgåtts med en nazist, men lika lite så tycker jag om, ill, om att man försöker stämpla någon för att de har umgåtts med en pedofil. Lite som den här Federline-affären. Jag tycker det, det han har gjort, det är vedervärdigt och framförallt den här killen är ännu mer vedervärdigt, gett sig på småbarn. Men vi ska inte använda guild by association själva, utan vi ska föregå med gott exempel. För om vi tillåter att de, om vi gör det själva, då förlorar vi ju argumentet för att använda att det är fel att de gör det. Vi kan ju inte göra som Sverigedemokraterna, sitta och säga att det är fel att folk stämplar folk som nazister och så gör de det själva hit och dit. Det funkar ju inte. Det är ju ingen ja, trovärdighet med det alls. Om jag, jag, jag spinner vidare där på det du nämnde. Eh, Sverigedemokraterna eller SD då att, att eh, du har ju sagt att du, du anser att, att de är inne på ett lite farligt spår. Och, varför tycker du det? Först vill jag säga att SD gör ett många gånger ett fantastiskt bra jobb. Men jag tror att ett parti som kritiserar makten för att ha för lågt i tak eh, och som kritiserar makten för att använda sig av Ja, tabubeläggning och att stämpla folk hit och dit för, i olika epitet. De ska vara försiktiga med att använda samma metoder själv. Och jag har sett um, tendenser till att Sverigedemokraterna har gjort det och jag hoppas att det blir mindre sånt framöver och, och att vi fortsätter oss att hålla oss till att inte använda de metoderna som makten gör. Det är väl det jag vill säga. Jag vill inte gå ut och kritisera och hoppa på SD för mycket. utan jag vill, och Gör jag det, då vill jag göra det i en konstruktiv anda så att SD så att säga Ja, att de kommer in på ett bra spår. För jag tror att SD har väldigt mycket för att vinna att föregå med gott exempel där och inte stämpla andra som nazister och inte hålla på att ta avstånd och, och, och ha högt i taket och, och låta folk inte känna rädsla i partiet för att uttrycka olika åsikter. Så att det, jag tror att det, det, det är bara till fördel för SD. Mm. ja Ja, mycket tänkvärda ord där och, och säkerligen, hoppas jag, inte minst även för, för SD. Då då. Jag, håller, jag håller med dig med det du säger. Där. Jag har ju faktiskt Tiden går här och, och jag vill inte hålla det för långt heller. Men, men jag, har, jag har en avslutande fråga, så får vi se om du vill lägga till någonting efter den. Men, men, äh, äh, du, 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 du menar att du har, men, du har sagt att du, du tror att, att underrättelsetjänsten kan ligga bakom mycket av orsaken till att vi inte har kommit så långt ändå då, i, inom den Sverigevänliga rörelsen. Kan du utveckla det grann vad du menar där? Det här är ju lite, ja, det är lite ibland. Kan man, man kan få den stämpeln när man pratar om det här, men jag, jag är helt övertygad om att underrättelsetjänsten, de, de, de de, de har koll på vad vi gör, så att vi håller oss innanför lagens ramar vilket de flesta gör, vad jag har förstått det som. Eh, men man ska också ha klart för sig att det finns väldigt mycket exempel från inte, inte, in, inte minst från USA eh, och, och från andra länder där eh, underrättelsetjänsten faktiskt har haft, eh, gjort saker som har legat, lo, legat långt utanför vad man ska göra i en demokrati. Jag tänker på exempelvis eh, den här FBI-chefen J. Uh, Edgar Hoover han var FBI-chef i USA i 49 år. Och de hade ju ett program som avslöjades någon gång 1971 som hette Q-Intel Pro. Det var alltså ett program som gick ut på att man förstörde olika oppositionella gruppers arbete genom att bland annat skicka in infiltratörer som skapade konflikter. Uh, ja, men man använde sig av ganska avancerade metoder för att förstöra all typ av opposition, alltså laglig opposition. Och man använde sig av metoder som var olagliga. Uh, och uh, Jag ska inte säga att det är uteslutet uh, uh, att man gör det fortfarande idag Jag tror att det är, det är ganska sannolikt faktiskt. Ja, jag uh, tror och att, att uh, det är synnerligen uh, sannolikt. Uh, mm. uh, och många av de konflikter vi kanske ibland ser, de kan ju säkerligen bero på oss själva. Men jag tror inte att det är en otänkbar tanke att uh, underrättelsetjänsten har ett finger med i spelet i vissa fall, när det gäller vissa konflikter. Uh, men uh, Vi ser ju om inte annat att vänstern idag bidrar på alla sätt de kan för att, så att säga, förvärra konflikter som uppstår. Vi såg ju nu senast när jag blev utsatt för den här svartmålningskampanjen, då gick ju direkt äm, ledande kommunister ut som Mattias Våg och, och, och försökte bidra till att förvärra konflikten, inte bara ute på sina egna konton utan även ute på nätet. För de gillar sådana här konflikter och de vill ju förvärra sådana här konflikter. Så att, äm, Jag ville bara ta upp det för att vi ska inte alltid tro på att orsakerna finns i det vi kan se, utan det finns faktiskt också mycket som sker under ytan som vi inte ser som är orsaken till att saker händer och blir som det blir. Om inte annat så har ju Jyrlina tagit upp väldigt mycket om frimureriet, en hel del saker som är ganska vettiga faktiskt, där han tar upp hur frimureriet har påverkat mycket av händelseutvecklingen i, i Europa och i världen. Så att jag, jag ville bara ta upp det som en liten pass mm. för jag tycker det är viktigt. Mm. Ja, Jurelina, han är ju väldigt intressant tycker jag, att jag lyssna på. Han är enormt kunnig inom mm. de områden som, som, han, som han man kan säga får forskar i. Faktiskt. Det kan jag varmt mm. rekommendera ni som inte har läst hans böcker eller sett hans filmer, som ju i Sverige då, är i stor grad är tabubelagda, såklart. Då, då. Mm. Eh, men så är det ju. Men eh, Tobbe, ja, eh, nu, nu har vi suttit ganska länge här, vilket eh, har varit jävligt trevligt i och för sig. Mm. Men, men har du något slut? Någon, någon, någon ytterligare detalj som du vill nämna här? Annars så vill jag nog avrunda till, för att tiden har gått helt enkelt Ja, jag skulle vilja höra mer tal utav dig Det, det, det skulle jag vilja säga Ja, det var inte det jag förväntade mig som svar men, ja. Det är må många som vill höra det, så om jag ska avsluta med någonting så är det det Mera tal Öystein! Ja, men det, var, det var ju vänligt sagt utav dig Vi har dem en efter en <laughs> ja, vi får se hur länge jag min plattform och hur många dagar till det är på Youtube. Men det finns ju andra plattformar. Så att jag ger inte upp min kamp för att väcka folk ut min värld är min vad mm. det, det handlar om. Egentligen. Men okej. Okay. Tobbe, tack för den här intervjun. Jag kanske för anledning och möjlighet att återkomma i någon av de här delämnena eller något helt annat ämne också och intervjua dig. Du är en intressant person och mycket trevlig att prata med. tycker jag. Tack så jättemycket! Tack ska du ha. Hej! Education for Future som arrangerar den alternativa bok och mediamässan är en ideell förening som verkar för byggande av kunskap och gemenskap. Det är tyvärr inte gratis och vårt arbete är beroende av stöd från er som uppskattar det vi gör. Om du vill stödja oss så finner du information om hur du bäst går tillväga på www.educationforfuture.se